Good morning guys. Och välkommen till en ny vlogg på min kanal. Klockan är 9:15 ungefär och jag har tillbringat sista timmen av mitt liv att vara arg. Och då tänker ni, men Margareta, varför börjar du denna vackra vecka med att vara arg? Jo, för att det sitter fast ett paket som jag ska ha till ett jobb på Instabox och har gjort det nu i en vecka. Och i inspirationen så har det ju precis varit midsommar, så det har varit ett lite röd dag och så. Men det är helt fucking otroligt att det har gått en hel vecka, hörni. Så jag är redan arg, jag ska försöka skapa av mig det nu. För idag så ska vi vlogga. Och jag vet att det har varit mycket vloggar på senaste, men jag vet ju också att ni gillar dem. Jag hoppas inte ni har missat min vloggvecka från Jordanien. Men nu så är vi tillbaka hemma. Och idag, hörni, vet att jag är ändå en person som kan allting om jag bara ge mig attan på det. Men idag så ska vi renovera en köks, eller renovera, vi ska slipa och betsa och så. En kökssoffa bland annat, som jag har köpt, jag ska gå ut och visa den strax. Men nu står jag i alla fall och smörjer in mig lite. Det här var den som jag använde på ansikten, den här har jag gillat mycket. Alltså det här är Sunbam Glow 30 SPF. Den har jag gillat svin mycket, men jag ska ta en annan på kroppen. Undrar vad min EV är, jag hade velat ha en vattentät på kroppen, för att jag kommer säkert svettas en del. Jag ska simma ut, tänkte jag säga, det ska jag inte göra. Jag börjar med mina ben här, ni ser inte dem, men jag gör det. Jag ska cykla ut till Hansa och så sen. Hansa är ju alltså vårt köpcentrum här där Bauhaus och sånt ligger. För jag behöver lite grejer mer till mitt projekt. Så det ska vi i alla fall göra idag, sen ska vi säkert göra massa mer roligt. Och jag kommer säkert fortsätta kriga om det där stackars vad heter det? Stackars paketet. Men innan vi på riktigt hoppar in i den här dagen, jag ska sätta mig och käka frukost nu. Vi ska dra igång här, eftersom det kommer ta ganska mycket tid idag tror jag, ute i garaget. Så vill jag prata om dagens betalda reklamsamarbete. Och jag är, alltså I'm excited. Och en del av er kommer skratta åt mig, för att jag har ju haft mina åsikter. Och det är AirUp. Dagens reklamsamarbete är alltså tillsammans med AirUp. Och jag älskar den här lilla finulen. Just den här AirUpen som ni ser här är deras nya sommarfärg. Jag har haft den tidigare, som ni har sett en hel del. Den svarta, och jag har haft lila såna här. De här går ju att byta ut, ni vet. Lila såna här accentfärger. Men jag har varit såhär, gud hur bra kan det vara? Jag älskar alla den här. Och jag var ändå såhär, men vet ni vad? Jag fixar en, jag testar den och jag blev helt kär. Och den har jag haft ganska länge. Och jag har verkligen hårdtestat den här i ganska många månader innan jag sa det, fan jag kan inte leva utan den här, låt mig göra ett betalt reklamsamarbete. Och Fredrik har numera den svarta, efter att jag har fått den här fantastiskt fina sommarfärgen. Och då undrar ju hälften av er, men vad är en AirUp? Jo, men vet ni vad? Det är i det stora hela en vattenflaska. Och AirUp finns i olika varianter. Den här typen av hydroflask, som alltså kyler ner vattnet, eller nej, inte kyler ner utan håller det kallt. Och det är alltså en vattenflaska som doftar helt enkelt och gör att det ger illusionen av att vattnet smakar någonting annat än vatten. Och jag tänkte när jag började testa det här, vad är det här? Men det är en helt enormt rolig liten produkt. Och som sagt, AirUpen finns i massa olika. Man behöver inte ha just den här Hydra flaskgrejen, utan det finns andra varianter på AirUps hemsida. Men jag älskar den här just för att det håller saker kallt. Och det finns ju inget godare än ett svalkande glas vatten liksom. Och i det här fallet då smaksatt vatten. Och det är ju väldigt roligt, för att det är ingen smak, det är liksom inget tillsatt, inget så. Utan hela smaken kommer alltså. Nu vaknade min hund till liv. What is it, honey? Nej, men hela smaken sitter liksom i de här lilla poddarna. Och jag vill verkligen poängtera att när jag säger smaken så menar jag doften. För det är alltså en illusion egentligen, kan man säga. Det här är alltså de olika delarna av AirUpen. Själva flaskan där vätskan ska i. Själva sugröret som man då snurrar på. Och sedan så är det, man kan också ta bort den från det här hållet, förstår ni, så att man kan rengöra sugröret och så givetvis. Och det, sen då så är det de här poddarna, och jag ska alldeles snart visa er, jag har enormt många smaker i poddar. Och det här är deras typ så här sommarsmak, och den har blivit en av mina favoriter. De här har jag inte haft så länge, några veckor kanske. Och jag har gått igenom 3 eller 4 sådana här pods. Och en sån här podd för övrigt räcker ungefär till 5 liter vatten. Jag tycker dock, måste jag säga,
att de håller längre. Men jag tror att det är 5 timmar som Aerop typ så här säger. Men det här är alltså Virgin Mojito. Det är alltså mynta, lime och den är så god. Hur gör man då? Jo, man lägger vatten i den här. Man stoppar i podden hela vägen ner. Man ser vart den ska sitta för att den har liksom en skåra på olika sidan. Och sen så suger man. Nej, gör man inte riktigt. Jag ska visa. Låt mig bara hälla i vatten. Okej, så vatten i. Stoppar i lilla sugröret. Och skruva på. Och som sagt, man kan ju fylla i från toppen också. Men ni fattar. Se till att allt sitter på. Podden har jag då trätt liksom. Alltså ni ska få se. Oj, man drar ut den där lite ibland själva. Åh, plasten. Ni ser att den har som en droppform. Och man ser också då vart på sugröret man ska stoppa i den. Så det är väldigt, det är liksom, det går inte att göra fel. Eller vad man ska säga. Okej, okay, så jag stoppar i den, ser till att allting sitter secure. De är också droppfria och jättebra på alla sätt och vis själva flaskorna. När man sen då, om man bara dricker så här nu, så är det bara vanligt kallt och skönt kranvatten liksom. Man kan också ha bubbelvatten i, vilket jag tycker är, framförallt Fredrik tycker om sjukt mycket. Men tycker det är trevligt. Och sen i alla fall då, för att man ska få själva smaken då på podden, då drar man upp den här till, ser ni att det är ett streck här? Jag tror att ni ser att det är ett streck här. Man ska dra upp den hela vägen till det strecket. Och då smakar, eller doftar, smakar vattnet. Okej, okay, så exakt funkar det alltså. Jag krävde en ordentlig genomgång för att jag älskar att förstå saker. Det är alltså vatten här i. När du suger så bildas det luftbubblor. Luftbubblorna går via podden som snappar upp då doften och din hjärna tolkar det som smak. Och det är ju verkligen ett otroligt gott och roligt alternativ för att få i dig mer vatten, speciellt när det är så här enormt varmt som det har varit de sista veckorna. Och vid det här laget så tror jag ni har lärt er att jag gör ingenting halvdant, så jag har givetvis testat mig igenom stora delar utav Aerops doftsortiment. Och jag har några favoriter. För det första så kan jag säga det, jag gillar ju verkligen Virgin Mojito. Smaken, doften, jag säger smaken, gud jag tycker det är så förvirrande. Den är supergod, superuppfriskande. Några som jag har tyckt om, alltså iskaffe har överträffat alla förväntningar. Du kan inte förstå att vatten på riktigt kan smaka som iskaffe alltså. Den har jag, alltså jag, det här tror jag är min, för det är 3 poddar i de här påsarna. Och varje podd är cirka 5 liter. Så ni fattar ju, jag har, alltså det här är typ min 3:e påse. Och jag har, ja men jag har 2 kvar här i faktiskt. Älskar, en annan som jag gillat är cherry cola. En annan som Fredrik har gillat, och då har jag en ny här för att, jag ska bara hitta den. För att Fredrik har tagit med sig massor till Japan. För Fredrik är i Japan i 6 veckor för er som inte vet det och jobbar. Och han har gillat vattenmelon, strawberry lemongrass, den har han druckit mycket av alltså. Och faktiskt, om man bara vill ha så här bara någon liten smak på, så har jag verkligen gillat gurkan. Men alltså det finns hur mycket mer som helst, det finns, alltså det finns då guava, elderflower, basil, lemon, honeydew, melon, orange passion fruit, cherry, wildberry, orange whirl, blueberry, cassis, alltså det är väl svarta vinbär va? Alltså det finns så mycket och de är så himla goda. Men jag måste ju säga att det som verkligen tilltalar mig med flaskan, och varför du vet att jag har alltid en vattenflaska vid mig, no matter what, så jag är dålig på att dricka vatten men är också väldigt törstig, förstår ni? Så jag gillar att man kan hålla i den, jag kan ha med den enkelt, den läcker aldrig, den håller kylan, i alla fall den här flaskan då, de har som sagt olika varianter, håller kylan extremt bra. Och jag, nej men alltså jag gillar den verkligen, och man kan också, som den lilla simsbyggaren jag har varit hela mitt liv, jag ska visa, så kan man ju då som sagt byta ut alla de här grejerna. Och det gjorde jag på min andra svarta flaska, det här är liksom så som den kom till mig annars ifrån Aerop. Grå sån här liten sleeve, men det finns då bland annat, här har jag en annan som är, oj, det kommer en hund förbi i jättefart utanför. Här är en annan färg då till exempel, som man kan sätta på, de här har jag också fått utav Aerop då, för det här samarbetet för att kunna visa er lite, ni ser ju. Den här var ju jättefin. Ja men du vet, så man kan ha lite liksom, man kan designa om dem och mixa och matcha precis som man vill. Och de är jätteenkla att byta ut, men samtidigt så sitter de svinbra. Så det gillar jag verkligen, att man kan du vet ta med dem, man kan customize dem. Och de funkar så himla bra och jag dricker mycket mycket mer vatten. Och framförallt, det här vet jag att vi har pratat om tidigare, Fredrik dricker i stort sett inget vatten alls. Fredrik är en Pepsi Max eller Cola Zero kind of dude. Och jag bara, du måste dricka någon typ av vatten någonsin. Och efter att han fick den andra Aeropen då för någon månad sen kanske, så av mig då, så har han älskat den.
Så är ni sugna på en Air App så kan ni använda koden Margareta för att spara lite pengar. Närmare bestämt 10% på ditt köp hos Air App. Och som sagt, jag älskar den. Vi kommer prata mer om lilla Air Appen under dagen. Och framförallt så kommer ni se hur mycket jag släpar runt på den här lilla busen. Och Air App i all ära hörni, jag kan prata om det hela förmiddagen om ni önskar. Men nu ska jag gå ut till mitt garage och ni ska få se vad jag har köpt. Och vad vi ska, jag vet inte om vi kan kalla det renovera, men jag tänker kalla det renovera. För jag är nog ingen renoveringstjej. Vad gillar ni med mina nya hörlurar då? Det är Apples AirPod Max. Och de är så jävla bra. Löjligt dyra men så jävla bra. Vi kan prata om det mer sen kanske. Men nu ska jag in i mitt garage. Här står den då. Kökssoffan. Den har stått här nu lite drygt en vecka. Och här är då själva sittdelen då. Sen då så står det också här, alltså det här är all återvinning, I'm sorry, it is what it is. Jag ska ta tag i det en annan dag. Men sen har jag också fått den här tv-bänken, eller telefonbänken utav min pappa, som jag ska måla. Och det ska jag nog kanske göra idag också, vi får se lite vad jag orkar och hinner och så. Fokusen är på kökssoffan. Jag ska bara dra fram dem lite, så ska vi se vad vi har att jobba med. Men det här är alltså en ganska... stor kökssoffa. Och egentligen är väldigt fint skick. Jag ska bara betsa den lite. Slipa den lite och betsa den. Det är liksom målet där. Men den här däremot, vänta. Den här däremot är alltså en telefonbänk. Den här, för det första så ska jag ju då klä om den här. Så den här ska vi ta bort. Och sen den här delen skulle jag vilja kapa av. Förstår ni, så att den är rak där. Jag vet inte hur svårt det är, jag tänker att det kanske inte är så svårt. Och sen vill jag ju då slipa och måla den här. Men jag tänker kanske att jag slipar först. Sen ska jag cykla då till Bauhaus och köpa bets och så. Jag har fått låna ett power tool av min vän Emma. Och ja, Emma får ta eget ansvar. Om det var ett bra eller dåligt beslut. Men beslutet är i alla fall taget. Så det är som det är. Nu ni. Wow. Undrar hur många fingrar jag kommer göra illa. Jag undrar också att det finns en el i ett garage. Hur som helst. Jag ska testa nu i alla fall. Holly är här. Jag har satt på honom långlinan. Så att han, för att, alltså det är ju öppet här. Ut mot vägen liksom vid garaget. Så jag har satt på honom långlinan så han kan stå här. Julien, nu ska jag testa den här. Svårt kan det vara, tänker jag. Okej, jag har redan en helt ny respekt för människor som gör do it yourself frivilligt varje dag i sitt liv. Det här kommer ta så lång tid, jag är så trött i fingrarna redan. Det var inte så svårt, men det är fan tungt alltså. Och jag funderar på om jag verkligen kan vara här inne. Jag tror jag måste dra ut den för att det är väldigt mycket damm här inne. Jag hade aldrig kunnat gissa att det var så jobbigt. Nu har jag slipat på två olika sätt hela soffan nästan. Jag har lite kvar, men sista biten ska jag göra innan i så fall. Jag tror jag ska testa lite. De delarna som var mycket uppskruffade, de har jag sandat ner ganska mycket. Och de delarna som inte var det har jag bara sandat lite grann så betsen kan komma in. Jag förstod det som att om man bara ska betsa om någonting så behöver man egentligen slipa. Men den var ju så himla sliten på vissa ställen. Så det har jag gjort nu. Klockan är 11 nu. Jag tror att jag måste gå ner och svara på lite mejl och så innan. Man jobbar ju också samtidigt, även om ni är mitt jobb idag. Så måste jag nog svara på lite mejl och så eftersom det har varit helg. Det brukar bli mycket så här på morgnarna. Sen tror jag att jag ska sätta mig på cykeln och åka till Bauhaus. Och jag tror att det här bara får stå här så länge. Jag är inte borta så länge då. Men det kommer nog bli bra tror jag. Jag är jättetaggad sen då på den här, vad jag nu har ställt den.
själva skivan då, så ska jag ju göra en kudde sen. Men det blir lite senare, för att jag hinner inte göra det idag. Tanken är idag att jag ska få klart träsoffan, så att jag kan ställa in den och sen bestämma mig vart jag ska ha den, och sen välja ett tyg och göra en dyna till soffan. Det kommer jag säkert göra senare i sommar, eller aldrig, det är också möjligt. Det alternativet är alltid ett alternativ i ett ADHD-hem, ska jag säga. Att saker aldrig någonsin blir riktigt klara. Min initiala tanke är att jag ska ha den kökssoffan här i hörnet. Jag vet inte om det är så. Alltså, givetvis, eftersom det är en kökssoffa, så hade jag ju helst velat ha den i köket. Men vi har en för liten kök just nu. Någon gång i verkligheten, eller i framtiden, i verkligheten. Det här är bara på låtsas, hörni. Någon gång i framtiden så tänker jag att jag, eller att vi kanske kommer renovera det här köket och då göra det större. Men, jag ska sätta ner den här stolen här. När, hur, var, ingen aning. Det finns liksom inte i våran budget i närheten nu liksom. Men jag hade givetvis först och främst velat ta kökssoffan här. Rent krasst så tror jag att det skulle gå och sätta den mot köksfönstret. Men då tror jag att det skulle behöva ett mindre bord. Jag ska testa sen när jag väl bär in den. Alternativ nummer två var att jag ville ha den då här, på den här väggen. Men där är det för kort. Dock så ska jag ha den tv-bänken då, eller telefonbänken, förlåt, jag säger allt är fel, som är där ute, som också ska fixas. Det är när jag tänkt ska stå här. Och därför ska jag då också välja, jag vill därför ha den i färg, tror jag, för att den ska stå här. Men vi får helt enkelt se. Det är mina tankar med de två DIY-projekten. Jag tänker att jag har ganska mycket för mig de kommande veckorna. Men jag tänker att jag börjar idag. Jag ska försöka få kökssoffan i alla fall betsad idag. Och sen så får vi liksom ta kudde och sånt lite as we go senare i sommar och så. Så får vi se lite vad det blir. Nu undrar jag vad jag skulle göra inne. Jo, men jag ska göra ordning med att åka kanske. Nu har jag suttit en stund och svarat på lite mejl och sånt. Inte så kul, inte så spännande. Nu ska jag ta mig min cykel. Nu är min gräsklippare ute och klipper. Jag ska flytta dem till den andra gräsmattan sen. Påminner ni mig eller? Jag kommer ju glömma. Nej, men i alla fall, jag ska åka och ha listan hemma, för att jag får inte plats med honom i cykeln när jag ska handla grejer. Hur som helst så ska jag ta min lilla elcykel och dra. Nu har jag precis tagit mig in på Bauhaus. Det är människor överallt, som vanligt. Jag glömde ju också bort att det var det är måndag efter löning och semestern har börjat, så hela Hansa City var ju kaos med människor. Men jag vet i alla fall på ett ungefär vad jag ska ha. Med andra ord, jag vet inte alls vad jag ska ha, men jag har bestämt mig för vad jag ska köpa. Så det ska jag börja med att kika på. Och sen ska vi se. Här är ju faktiskt den här slip. Ja, så ska vi se i alla fall vad det blir av det. Jag ska ha nya sådana här slipgrejer till maskinen. Jag är ganska säker på att det är här. Jag såg de här sist nämligen. Och sen så får vi, bett ska vi ha då. Jag ska också kolla på om jag ska köpa en färg till den där lilla telefonbänken. Varje gång, tv-bänk, herregud. Jag behöver nog lite sånt här sandpapper också, som jag kan sandpeppra lite för hand där den inte riktigt går in. Nu ska jag då ha en färg. Jag gillade verkligen den här färgen. Och nu pratar vi då färg på den här telefonbänken. Jag funderar på den här. Eller de här som är mer, det som är fint är typ den här. Den här tyckte jag jättemycket om. Jag ska se om ljuset, den här känns lite mer rimligt. För att det kommer passa fint, för vi har så mycket grönt överallt. Så jag gillar den här. Mycket fan, eller passion under, med lite skrikigare. Lite så här rostiga är de i färgen, jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva dem, men jättefina. Men jag kanske bara väljer den och tänker att det får bli bra. Jag är ju inte svårare än så. Tänk typ om jag skulle köpa den här, en liten sån här typ till på lådorna. Tycker ni att jag är galna då? Tror du Fredrik kommer tycka jag är galen? Nej, Fredrik tycker aldrig det. Han är van. Vi fick en, det är den här då som vi ska använda. Jotuns, alltså det är den jag har valt på. Alltså vilken, alltså det här är bara en färg,
ska man säga, det här är bara en färgskala, men det här är då alltså vilken färg vi ska använda, vilken sort. Och den vill inte blanda så skarpt på den lacken. Så hon håller på nu, så jag har alltså valt en orange. Så att hela den där telefonbänken som jag har kommer bli orange och så gula luckor. Jag älskar ändå när man åker och handlar och bara, jag ska bara ha lite grann. Nu har jag en hel kundkorg här, men nu så är jag i alla fall färdig. Jag har fått allting som jag behöver för att måla telefonbänken. Det kanske vi gör i nästa vlogg. Jag får se lite hur jag känner idag. Och bets till kökssoffan. Åh, jag skulle ha kommit på nu slipning. Det kanske är här. Hemma! Shop, shop stannade jag på svinsnabbt. Alltså jag hade inte tänkt. Jag jobbar ju väldigt mycket på att sluta äta så mycket hemmat. Det är så fucking dyrt. Jag har inte råd med det. Men, jag ska se om jag kommer in. Men, idag bara kände jag, det är en shop, shop dag. Så jag ska sätta mig och käka nu. Hallå igen! Medan jag laddar kameran också, för den håller på att dö, ser jag. Så blir det svinbra. Vi ska se om jag har en liten hund här. Mamma, gör du? Nej men kolla! Jag är glad! Det här är min favorit från Shop Shop, det är spicy lime chicken. Nu kan jag sätta mig och äta. Så hungrig. Så får ni ladda en liten stund. Okej, nu är vi på väg tillbaka ut till garaget. Jag har ätit, jag har också hunnit med ett 30 minuters möte med fina Hanna. Hanna jobbar på We Are Era, som jag, det är mitt YouTube-nätverk. Och vi har haft ett möte om en superrolig kampanj som vi ska hålla på med typ resten av året. Det kan vi prata om en annan gång. Det är inte direkt ett reklamsamarbete, utan det är någonting annat. Det ska bli roligt att göra verkligen. Han är så gullig. Nu i alla fall så ska vi se här då. Ska jag, vill du ha en Bauhaus haul eller? Låt oss. Okej, okay, då ska vi se här då. Först och främst så köpte jag lite nya såna här slipgrejer till maskinen. Penseltvätt till penslarna. Lite olika penslar. En till betsen, en till färgen och en till något annat. Det var bara en katalog jag fick till en annat projekt en annan gång. Sen då så köpte jag köksbänksolja. Den här ska jag då ha till lägenheten. Jag pratade med lite fort förut att vi har ju fått, eller vi har ju bott i lägenhet innan vi flyttade till hus. Och vi har fått bara dåliga bud på den lägenheten, för det är ju verkligen inte säljarens marknad just nu. Och då har vi bestämt, eftersom min pappa precis här för några veckor sedan har flyttat hit till Kalmar igen, så har vi bestämt oss att han ska bo i den lägenheten i alla fall ett år. Och sen så ska vi testa att sälja den igen och så. Och köksbänken där behöver oljas, så det har jag köpt till det. Sen har jag då köpt den här, ska vi använda nu då. Jag köpte två ifall att jag behöver det, men det här är alltså en lackbets. Och jag valde en mörk och härlig färg som kommer vara jättefint på den här soffan. Och det är alltså en en bets helt enkelt. Så de ska vi använda nu. Och sen köpte jag ju då en grundfärg, en bruten grundfärg till den här men ni vet den här telefonbänken. Och två stycken färger. Jag ska visa er färgerna. Det är en orange och en gul egentligen. Och I am very excited. Alltså verkligen, jag vill typ gå över till det projektet nu. Men det ska jag inte göra. Jag ska göra klart den här kökssoffan så gott jag kan idag. Inte med dynar och det då. Så det är två stycken färger som jag sen då ska ha till den. Och sist men absolut inte minst då en målartvätt. Som jag ska använda för att rengöra ytor innan målning. Men nu innan jag gör någonting annat så ska jag sätta på ytterligare en sån här. Och slipa lite mer innan vi ska betsa. Så här mörk och fin kommer den alltså att bli. Svinfin bets skulle jag säga. Wow. Jag är så trött nu. Jag är inte klar för långa vägar. Harley ligger bara här och solar. Som den lilla grisen han är. Jag har kanske gjort 70% av soffan. Det blir så fint. Det blir så mörk och fin. Jag ska visa er det jag har gjort. Så här är alltså baksidan nu. Och som ni ser, det är lite droppmärken där. Jag ska fixa bort det på en gång. Det var där jag precis målade nu. Men så här ser den alltså ut. Och så här ljus var den ju då alltså förut. Nu har jag ju då skuffat bort lite, men ni förstår. Det kommer bli så jävla bra alltså.
jag är färdig nu. Jag har också betsat typ den här kanten, eller vad man ska säga. Som liksom den här, ja, skitsamma. Där dynan ska vara liksom. Och det behövde verkligen inte bli perfekt, för det kommer inte synas så mycket. Men nu är den färdig, och om ni undrar då, men det ser kaos ut på insidan. Men det är för att det här kommer inte synas ändå, det är stängt. Och jag slösar inte, betsen var ganska dyr, så jag slösar liksom inte färg på insidan. Men jag hade ju kunnat ge fan i att droppa så jävla mycket. Vi ska se här om ni ser något ens. Men det kommer bli jättebra. Nu ska den torka i 5 timmar innan man ska röra den. Så det ska den få göra. Kolla vad mycket frukt vi kommer få på det här körsbärsträdet i sommar, eller? Kolla, de börjar redan att ändra färg. Det är snart dags, tror jag. Oh yeah! Det här är mitt katastrof till kylskåp. Nu ska jag göra med en iskaffe. Vad är klockan? Och shit, nu ska jag skynda mig. Om 2 minuter så ska jag hoppa in i ett nytt möte. Mycket möten nu, hörni. Det är inte jättekul. Det är inte min favoritdel i mitt jobb, alltså. Möten, möten, möten. Det är tur att damer, ofta damer, det är ibland herrar, är så himla söta. Jag gör bara en iskaffe. Det här är min favoritmjölk. Jag tjatar om det jämt. Jag tycker att det är värt. Det här är det är Icas ekologiska mandelmjölk. Den blir godast med iskaffe. Och sen ska jag slänga i en slurk hasselnöt. Bara lite, lite. Det får inte bli för sött. Då vill jag ha typ, om jag vill ha något sött kaffe, då vill jag ha typ en frappe. Alltså ni vet, en bländad, ni fattar. Bara en liten slurkeluring. Och så lägger jag i då is, mjölk, mandelmjölken då. Jag kan dricka vanlig mjölk med, men jag föredrar mandelmjölken. Och en espresso. Och jag har ju en sån här kaffemaskin. Så jag tänkte jag ska sätta mig och ha mitt möte. För jag behöver inte ha kameran igång, för vi är flera stycken. Så jag ska sätta mig ute i soffan lite. Jag älskar inte att sitta i solen, men det är skönt att få lite sol. Och jag är fullt smörjd. Jag smörjde in mig lite extra nyss. Och nu börjar det bli lite så här kvällssol, för att klockan är, ja, typ 15:58 då typ, för att strax så slår klockan 4 och det är då jag har mytit. Sen så väntar jag fortfarande på svar från Instabox. Blir tokig. What it is. Så, is, mjölk, kaffe. Nu ska jag springa ut och ha möte i solen. Jag brukar sitta i skuggan, så jag har haft dem här i skuggan. Men jag ska sitta lite i solen i alla fall. En kvart kanske innan jag ger upp. Jag tror inte mötet är så långt heller. Fan är knapparna. Kan man luta sig tillbaka här, så ni. I min lilla stol. Jag har ingen aning om var de här kommer ifrån faktiskt. För att jag har köpt dem här av min mamma och dem. De bytte ut sina möbler på altanen hemma i deras hus. Och då köpte jag Fredrik de här av dem. Och både jag och Fredrik älskar de här. Så nu ska jag, oj nu måste jag snabbt tuna in. Här kommer min lille vove. Hej, ska du vara med på mötet? Hej solkatten. Har du varit och busat någonstans? Du springer bara och gömmer dig från mamma. Nu måste jag tuna in. Tjena. Jag svär, det här är en sån här dag där jag tror att jag fått ingenting gjort, men egentligen har jag gjort jättemycket. Oj, skål för fan. Här var en sked som hade hamnat på visst. Jag ska starta diskmaskinen, för den är typ full. Jag vet inte varför jag inte har startat den innan, men det ska jag göra nu. Och som sagt, det känns som att jag inte har fått någonting gjort, men samtidigt jättemycket. Nu har jag avslutat möte slash snack nummer 3 för dagen med min goda vän Natasha. Ni har hört mig prata om henne innan. Damen sitter ju och redigerar denna nu. Hej Natasha, saknade så. Hur som helst, så jätteroligt. Hon är så härlig. Så ja, det här är liksom, ni tänker så här bara, gud det är så glammigt att vara influencer. Och det är glammigt, tänker jag. Tänk ändå att man har byggt ett liv där man dagtid, det här är en måndag idag liksom, det är fint väder och jag kan liksom måla en soffa, en måndag dag liksom. Det är ni. Det är inte alla som kan det. Och det är jag så jävla glad och stolt över
att jag har lyckats bygga för mig själv. From scratching, så att säga. Ni som vet, ni vet. Jag vet inte vad jag vill göra nu riktigt. Jag känner inte riktigt vad jag känner för. Jag känner mig full av energi och så. Skulle gärna vilja göra någonting mer. Men det är lite för varmt och klibbigt för att göra någonting mer. Jag vet inte riktigt. Jag borde städa lite, men det är ju så tråkigt. Snälla, ni tittar väl inte på vlogga 700 gånger i veckan för att jag ska titta när jag städar, eller? Eller är det ni vill se? Nu måste du tvätta hela mig. Mammas gosse. Men du, det räcker nu med pussandet. Mamma behöver inte bli tvättad. Hon har en dusch och en pool och ett badkar. Du gosse, är du varm? Har jag legat med mig ute ju i solen hela dagen? Mamma älskling, nu har jag bestämt mig vad jag ska göra härnäst. Och vad är det? Jo, mamma ska redigera en Instagram-video som jag ska lägga upp på Instagram idag. Gloss Gods har släppt 2 stycken nya ögonskuggspaletter som jag fick hem innan lanseringen nu. Och wow, de är så fruktansvärt fina. Jag kan länka dem, men Holly, jag kan länka dem. Ska du upp där nu? Åh, aj. Aj, det är hans tassar är så spjut. Aj. Ja. Och de är så fina, jag kan länka dem här nere för om ni vill titta på dem. De är så fina och precis lika fin kvalitet som de alltid släpper. Ska du bara sitta där uppe nu, Olli? Vad är det du tittar på? Du ser ju livrädd ut. Är du rädd, Olli? Ska jag gå och stänga dörren? Är det den du är arg på? Jaha, ja. Nu är det så att Maggisen är hungrig igen. Det känns ju som att det var ungefär 2 klipp sedan jag åt sist. Men jag ska alltså äta resterna av min chop chop. Och sen så tror jag att jag ska bada lite. Jag måste typ blötlägga mig lite och sen så får jag nog gå in i duschen och skrubba bort all den här. Framförallt på mina ben har jag sjukt mycket betsfärg. Jag har varit ute och tittat på soffan lite nu. Jag tror att innan jag går i vattnet också, jag ska börja med att värma maten och äta i alla fall, så ska jag bära in soffan i garaget. Jag hade hoppats att jag skulle få in den i huset idag, men det kommer ni få se nästa vlogg. För att ja, den är för tung, jag kan inte bära den själv. Så men jag kan inte bära den själv, så jag kan liksom inte få in den. Ni kan få se när jag bär in den, så kan ni få se hur den ser ut. Men det blev verkligen jättebra, den har inte torkat 100% än. För att den är liksom lite flammig fortfarande. Och jag har bets kvar. Så behöver jag gud vad mycket, vad lite jag åt till lunchen då. Mycket mat kvar. Kanske därför jag redan är hungrig. Det är inte så många timmar sedan jag åt. Det är några stycken nu förresten nu när jag tänker efter. Men hur som helst så gör det ingenting om den är lite framme idag. Då ska jag imorgon gå bara växa på där. Ska vi se. Där det är platt. Tjunko tjunko. 2 minuter eller? Ja, eller 4, eller 12, eller 26. Så, nu rev vi också saker här. Utmärkt, men jag ska i alla fall käka. Jag ska fylla på min Air Up. Ska vi prata lite mer om Air Up då medan jag väntar på min mat? Medan jag fyller upp den då. Vad är det jag tycker om med Air Up och varför tycker jag att ni ska testa Air Up? Förutom den fantastiska grejen att flaskan, just den här, vad ska man säga, kylande flaskan, nej det är inte kylande men ni förstår, den som håller kyla, så är det ju en enormt god och rolig produkt. Den är också, kvaliteten är utmärkt och jag gillar alla såna här grejer. Jag vet att många andra gör det också, man kan byta färger. Det blir liksom som sin emotional support flaska. Och poddarna är, alltså jag var skeptisk och tänkte att hur bra kan det vara? Och jag säger det igen, det är viktigt att man gör rätt. Här är den liksom avstängd, eller vad man ska säga. Och så ska man då dra upp podden till vad ska man säga, till den här lilla gränsen och suga så här. När luftbubblorna då kommer igenom podden och doften kommer igenom, om man säger, så tror hjärnan att det är smak. Och det funkar verkligen, det är mycket smak och det finns så mycket goda smaker. Ni som har testat Air Up får jättegärna dela med er om vilka poddar som är era favoriter. Jag ska bara stoppa lite så att jag inte bränner maten.
för att jag vill jättegärna höra. Jag har ju testat, kanske som sagt, jag har nog testat 15 smaker eller så. Och jag är så himla imponerad utav min Arab. Och jag kommer absolut att fortsätta bära omkring på den här väldigt, väldigt många år framöver, det kan jag säga. Super nice. Margareta ger er alltså 10% av på Arabs hemsida. Jag skriver alla detaljer ner i beskrivningen. Och jag lämnar såklart en länk om ni vill läsa mer om Arab eller kolla. Ni vet, det finns ju som sagt massa olika flaskor och så, så ni kan kolla olika priser, ni kan kolla vilka poddar det finns och så. Men 10% extra rabatt då helt enkelt när ni använder koden Margareta. Med det sagt så ska jag nu sätta mig och checka lite. Och sen tror jag att vi ska gå in till poolområdet, för jag är trött. Jag var inte så trött, men nu när jag har suttit och jobbat en liten stund igen så känner jag bara för att chilla och sen ta en renoveringsdusch, ni vet. Hårmask, skrubb, smörj, I love it. Så, nu har jag tagit på mig en baddräkt. För övrigt så har jag Linda Maris baddräkt från Ellos. Ni vet den här som jag inte kunde ha i videon, för er som har tittat på den videon. Men jag har nu fått den, eller jag har bytt den med en tjej faktiskt, till en annan storlek, för hennes var den här var för stor och jag behövde en större. Så nu har jag, vad hade jag, jag kommer inte ens ihåg vad jag hade i den andra, men ni förstår. Jag kan berätta för er att det är så jävla varmt här i. Jag ska berätta för er alldeles strax. Jag sätter er här tror jag. Hej och hå. Rakt ner i backen, vänta. Här ser ni då lite av baddräkten. Asså, det är så jävla varmt i den här poolen. Jag har typ inte badat på några dagar, därför att det har varit så jävla varmt i poolen. Jag har alltså, vi har ju då, vanligtvis så uppvärmer vi upp den här poolen med, vi har en solfångare, solceller och en värmefläkt, en sån ni vet, som de flesta har i hus, du vet, för att värma upp hus, ni vet, luft, vattenfläkt och whatever. Och den fläkten har inte varit igång på flera veckor och vi har haft solcellerna lite grann, men nu är det bara solfångaren vars enda liksom jobb är vatten åker upp, solen värmer på, vattnet åker ner igen. Och det har alltså gjort att det är 36 grader varmt den här. Och solfångarna gör liksom ingen annan energi, förstår ni vad jag menar? Utan det är solcellerna som gör el liksom. Den här värmer då bara upp vattnet. Och det är det enda som har varit igång. Och det är så himla varmt här. Men nu ska jag stänga av er och simma. För att jag lever mitt bästa liv. Jag skulle ha bärt in, shit. Jag skulle ha bärt in soffan innan jag gick i poolen. Men jag blev lite för ivrig. I'm sorry. Och här är jag i baddräkt på min uppfart. Undrar om jag kan röra den här, jag tror det. Den här är så jävla tung hörni. Alltså vi snackar, jag vet inte hur många kilon. Jag ser om jag kan göra. Wow. Så. Färdig. Nu får den, alltså den kommer ju torka lite till. Och sen så kommer jag säkert behöva fylla på lite bets någonstans. Och som sagt, bryr inte om insidan nu då. Men ni kan få se liksom hur resultatet är nu då. Som sagt, bryr verkligen inte om insidan. Utan som sagt, det här kommer vara helt täckt. Det blir den där vita skivan som står bakom och sen en kudde på. Men så här kommer den alltså bli. Och det gör ingenting att den här delen är lite ljus. Den här har bara fått ett lager på sig. Den här typ, det som ligger uppe på liksom. Jag tror att det kommer bli bra. Vi ska se hur den där blir då. Och nu hörni, kommer jag utifrån duschen. Jag bestämde mig för att skrubba och smörja mig och så. Men inte tvätta håret. Jag tänker att jag säkert vill bada, tvätta håret, eller bada håret imorgon när min vän Emma och Ebbe kommer. Nu är jag på väg ner i mitt jobbrum. För att nu har jag faktiskt tråkigt nog några timmars arbete innan jag ska gå och lägga mig. Klockan är snart 8. Och jag har haft en jättebra dag. Jag vet inte om ni tyckte att det var kul. Lova mig att ni alltid berättar i vloggkommentarsfältet ju vad ni vill se i vloggarna. Givetvis så kommer det bli mer husfix och så. Jag tänkte att ni skulle få följa med på lite sommaraktiviteter och lite sånt i sommar. Men givetvis kommer det ju också en hel del sminkvideor, of course. Tack för att ni
Tack för att ni hängde med idag. Jag hoppas att ni har haft kul. Och som sagt, kika jättegärna in Air App. Alltså, ni kommer inte ångra er alltså. Det är ett... Det är så härligt och roligt samarbete att få göra med någonting som jag tycker så genuint mycket om. Så kika in AirUp, jag länkar allting här nedanför. Margareta ger alltså 10% rabatt. Och tack för att ni hängde med idag. Så ska jag jobba lite nu innan jag får gå och lägga mig. Vi hörs!